Vi är en del av Studiotek och nu står vi här på Sergels torg där vi ska visa vår ljusinstallation. Vi har arbetat med de som inte syns vid prisceremonin. För att ett arbete ska ta sig framåt så krävs kommunikation och reflektion. Vi har arbetat med reflektivt material och ett varmt ljus för att sammansluta en hel form.